internet ska fungera smidigt, tryggt och helt utan krusiduller. Det kan vi nog alla vara överens om. Men skulle ett problem uppstå så finns tack och lov pålitliga rutiner på plats. Som felsökningen. Som internetleverantör bevakar vi hela tiden den delen av nätet som vi ansvarar för. Detta för att kunna upptäcka och motverka fel som kan påverka din surfupplevelse. Skulle ett problem uppstå i vårt eget nät kallas det för en driftstörning eller ett känt fel. Vid andra fel behöver du höra av dig till kundservice för att få hjälp. Då kan du få svara på några frågor och testa ett par lösningar. Många använder sig av en router för att kunna surfa trådlöst med wifi. Men om uppkopplingen inte fungerar med routern inkopplad behöver du testa med en annan enhet. Vid en felsökning kan du bli ombedd att koppla in en dator direkt in i fiberuttaget i väggen. Om det fungerar ligger felet i routern. Då kan du få hjälp från din router-support. Skulle uppkopplingen fortfarande inte fungera med datorn inkopplad blir det tydligt att felet ligger någonstans i nätet, inte i din egen utrustning. I vissa fall behöver felet anmälas till stadsnätet, alltså länken mellan din internetleverantörsnät och ditt hem. Då hjälper kundservice dig att ta fram något som heter MAC och IP-adress. Den här informationen gör att stadsnätets tekniker kan fortsätta felsökningen. Under den här tiden är din dator fortfarande direktansluten till fiberuttaget. Detta för att det ska gå så fort som möjligt att lösa problemet. Låter det krångligt? Oroa dig inte. Du behöver inte lära dig det här utan till. Kundservice har full koll. Men visst är det kul att lära sig nya saker?